Tack så mycket. Peter Håkansson heter jag alltså. Jag är ekonomisk historiker och har ett historiskt perspektiv på ungdomsarbetslösheten som ni kommer att märka. Om vi går direkt då till frågan, ja, vad är problemet? Vad är det som är problemet med ungdomsarbetslöshet? Är det att ungdomsarbetslöshet är så väldigt mycket större i Sverige än vad den är på andra håll? Nej, det är det inte. Alltså ungdomsarbetslösheten är relativt låg i Sverige om vi jämför med många andra europeiska länder. Den är betydligt lägre än vad den är i Grekland eller Spanien eller Portugal eller gamla forna jugoslaviska länderna till exempel. Så att nivån på ungdomsarbetslösheten är inte gigantiskt stor i Sverige. Det som däremot är stort i Sverige, det är skillnaden mellan ungdomars arbetslöshet och vuxnas arbetslöshet. Alltså det vi kallar för den relativa ungdomsarbetslösheten. Det här gapet i ungdomsarbetslöshet. Och om vi då tittar på hur det här gapet har sett ut över lite tid, så ser vi då, så använder vi det här måttet relativ ungdomsarbetslöshet, som är alltså en kvot då ungdomars arbetslöshetsnivå i förhållande till så kallade vuxnas arbetslöshetsnivå. Om vi då tänker oss 1963 längst bort här på den här figuren, så har vi en siffra 1,5. Det betyder att ungdomars arbetslöshet var ungefär 50% högre än vuxnas arbetslöshet. Jag vet inte hur många som kommer ihåg hur hög arbetslösheten generellt var 1963. 4%, nu satsar du ordentligt. Den var 2% de värsta åren. Vissa år till och med under 1%. Så låg var alltså den generella arbetslösheten på 60- och 70-talet också för den delen. Det betyder då att om vuxnas arbetslöshet 1963 var 2%, så var alltså ungdomsarbetslösheten 3%, 50% högre. Sen ökar då den här skillnaden, glappet kan man säga, ökar fram då till slutet på 1990-talet. Där vi får ett sånt här, eller förlåt, början på 90-talet har vi ju toppen där och sen så går det liksom neråt. Det blir liksom ett hack i kurvan. Och det beror ju på att 1992 så händer någonting väldigt centralt i svensk ekonomi. Kommer ni ihåg det? Det var det här med 500% i ränta. Vi får en enorm kris på den svenska arbetsmarknaden. Arbetslösheten ökar till nivå som vi inte har sett tidigare. Och där har det legat kvar, kan man säga. Vi fick ju då en arbetslöshet på en 6-7 upp till 8% bland vuxna. Och där har det legat kvar. Vad som händer i den här kurvan då, det är att vuxnas arbetslöshet ökar. Ungdomars arbetslöshet ökar också, men relativt sett inte lika mycket, så att säga. Så det ser ut som vi får ett hack i den här kurvan. Vad som har hänt sen från slutet på 1990-talet, början på 2000-talet, det är att vuxnas arbetslöshet har legat kvar på en hög nivå medan ungdomars arbetslöshet konstant har ökat. Och det är den här ökningen som jag tycker är lite spännande, den här uppåtgående trenden. Varför är det så? Varför är det så att ungdomars arbetslöshet har ökat medan vuxnas arbetslöshet har legat kvar på en hög nivå? Det vill säga att det här glappet, den här luckan har vuxit, så att säga. Och det här, den här visar ju också den här bilden ett relativt missgynnande av ungdomar på arbetsmarknaden. Varför missgynnas ungdomar på arbetsmarknaden? Varför är ungdomars arbetslöshet större än vuxnas? Och framförallt, varför har den ökat? Det här
den här frågan har det funnits då vissa ekonomer som har försökt förklara. Men har haft då uppenbara problem med att förklara det här relativa missgynnandet av ungdomar. Om man då tittar på de förklaringar som nationalekonomerna normalt sett har, så är ju en förklaring brukar vara så här, att lönen är för hög för ungdomar. Ingångslönerna är för höga. Det måste finnas en skillnad mellan vad man betalar i lön för någon som är oerfaren och någon som är erfaren. Och den teoretiska utgångspunkten är ju så här. Som man kan tänka sig är ju ganska rätt fram så här och logisk egentligen. Att lönen, den kan ju inte vara högre än vad en individ producerar. Produktiviteten, alltså. Man kan inte få mer betalt än vad man utför. Det låter ju helt logiskt, eller hur? Det tror jag alla kan hålla med om egentligen. Och vad man då säger, det är att vi har i Sverige en väldigt sammanpressad lönestruktur. Det vill säga att ingångslönerna är relativt höga i förhållande till vad man får som erfaren och med många års erfarenhet då. Men problemet har inte uppstått under 2000-talet. Det problemet uppstod under den här perioden från 63 fram till 82. Där uppstod det stora problemet när vi hade centrala samordnade förhandlingar på svensk arbetsmarknad. Då pressades lönestrukturen ihop. Vad är det som har hänt under den här perioden när det gäller löner, men framförallt lönekostnader för ungdomar? Någonting som alla pratar om idag nästan. Det är ju arbetsgivaravgifterna för ungdomar. De har ju gått ner. Och det betyder ju att lönekostnaden för ungdomar har ju minskat under den här perioden. Eller hur? Så att det kan ju lönefrågan eller den här sammanpressade lönestrukturen kan ju inte vara en förklaring till att vi har haft den här ökande relativa ungdomsarbetslösheten. Reservationslön brukar ju också vara ett sånt här argument som nationalekonomerna gärna använder. Vad pratar man om då? Reservationslön, känner ni igen begreppet? Någon som har hört talas om det? Med reservationslön säger man den lön som man kräver på ett nytt arbete. Oavsett om man går från ett jobb till ett annat jobb så vill man ju ha minst lika bra betalt. Samma sak om man går från en situation där man är ledig, där man har någon sorts bidrag, till en situation där man ska jobba. Då vill man ju ha minst lika bra inkomst, eller hur? Det betyder ju då, säger man, eller säger den här teorin, har du alldeles för höga bidrag när du är arbetslös, har du för mycket betalt som arbetslös, så vill du inte ta ett jobb där du får mindre betalt. Låter ju också logiskt, eller hur? Det tror jag nog de flesta kan hålla med om. Så skulle det kunna fungera. Vad är det som har hänt från 2006? Har bidragen blivit högre för arbetslösa? Nej, det har de inte. Tvärtom har de blivit lägre. Framförallt för ungdomar är det svårare idag att få olika former av ersättningar när man är arbetslös. Framförallt för ungdomar. Trygghetslagarna brukar också vara ett argument när det gäller ungdomsarbetslöshet. Att det är för svårt att bli av med någon som inte passar, så att säga. Man är för orolig att anställa. Om man anställer fel, hur ska man då kunna, så att säga, bli av med dem? Vad har hänt med trygghetslagarna under den här perioden? Har de förstärkts eller har de försvagats? De har försvagats. Vi har fått en ny anställningsform som heter allmän visstidsanställning som gäller på 2 år. Vilket innebär då att
trygghetslagarna totalt sett har försvagats. Några säger att utbildning är så att säga nyckeln. Det är därför ungdomar är arbetslösa idag. Därför att skolan har misslyckats. Skolan kan inte utbilda för det som arbetsmarknaden kräver. Eller att det är för många som hoppar av gymnasiet. Det är också ett sånt argument som används ganska ofta. Hur ser det ut idag? Har ungdomarna högre eller lägre utbildning idag än vad man hade för 10 år sedan? Eller 15 år sedan? Högre utbildning idag. Så alla de här förklaringarna som är så att säga vanliga förklaringar som man har försökt att förklara den här ökande relativa ungdomsarbetslösheten, de håller inte helt enkelt, utan vi måste hitta andra förklaringar. Och då skulle man kunna titta på vad är det som gör att man får jobb. Hur ser det ut i rekryteringen? Och vi vet nog, och det kan nog de flesta här vara överens om, att för att få jobb så är kontakter väldigt betydelsefulla. Det är så man får jobb. Fråga människor på stan, hur får man ett jobb idag? De flesta säger att kontakter är helt och hållet avgörande. Och det finns en viss forskning om just kontakter också. Det finns en skola inom nationalekonomin som heter sök- och matchningsteori, där man tittar på hur man matchar, hur går det till att matcha arbetssökande med lediga platser, så kallade vakanser. Och där menar man att den mest effektiva sökvägen det är via kontakter och nätverk. Det finns en sociolog, en amerikansk sociolog som heter Mark Granovetter, som redan 1974 skrev en bok som heter då, mycket lämpligt, Getting a Job. Hur får man ett jobb? Där han kommer fram till att det vanligaste sättet att få ett jobb i USA på den tiden, det var genom kontakter och nätverk. Det finns två nationalekonomer på IFAU i Uppsala, Lena Hensvik och Oskar Nordström Skans, som har tittat på effekten av sommarjobb. Och där man då kommer fram till att de som har haft sommarjobb har mycket större möjlighet att få en fast tjänst, ett fast jobb efter sommaren så att säga, än de som inte har haft det. Jag själv har också spenderat en hel del tid av min forskning att undersöka kontakter och kontaktnät. Och framförallt har jag då tittat på kontakter som kan skapas genom föreningslivet. Och där det är väldigt tydligt att föreningsaktiva har en mycket högre sannolikhet, eller rättare sagt en lägre sannolikhet att vara arbetslösa, än de som inte är föreningsaktiva. Om vi tittar på Arbetsförmedlingen, vad de kallar för lämnatundersökningen, som ju då är en undersökning som man gör med personer som har fått lämnat Arbetsförmedlingen för att de har fått jobb, så är det också ganska uppenbart då att via Arbetsförmedlingen förmedlas väldigt få jobb. Eller hur? 0,2% av de här personerna har fått jobb via Platstidningen eller fått information om ett nytt jobb via Platstidningen. 11,9 har fått information om sitt nya jobb via Arbetsförmedlingen internet, alltså Platsbanken. Totalt 16%, så en relativt liten del ändå, och det är av de som har varit inskrivna på Arbetsförmedlingen. Hur får man då information om sina nya jobb? Jo, ja, men ni ser ju här, 35,5% får information via vänner och bekanta. Och därtill ska man ju också lägga de här som ju också har med nätverk att göra. Att man själv kontaktade arbetsgivaren. Troligen har man ju fått något tips att ring den arbetsgivaren där de söker folk och så vidare. Arbetsgivaren tog kontakt
Det har ju också med någon form av nätverk att göra. Arbetsgivaren ringer inte runt slumpmässigt till människor och frågar om de vill ha jobb, eller hur? Så att även de här har ju då med nätverk och kontakt att göra. Och då kan man ju fråga sig, den hoppar vi över. Då kan man ju fråga sig, men kan detta förklara då den här relativa ungdomsarbetslösheten under det första decenniet på 2000-talet? Är det så att det här sociala kapitalet som vi pratar om eller kontaktnäten, har det minskat på något sätt? Ja, det kan ju vara så att det faktiskt har minskat. Men det kan vi inte riktigt, det har vi inga riktigt bra svar på. Vi vet att till exempel föreningsaktivitet har minskat. Medlemskap i föreningslivet har minskat, det vet vi. Vi vet att studiecirkeldeltagande, det minskar. Men det finns andra aktiviteter inom studieförbunden som ökar. Så att det är inte helt entydigt. Men en annan fråga är ju då, har nätverken fått en större betydelse idag än vad det har haft innan? Vi lever i ett nätverkssamhälle brukar vi säga, men då brukar vi ofta syfta på internet kanske. Men vi pratar kanske inte så mycket om, eller tänker kanske inte riktigt på de här sociala, personliga nätverken. Har det en större betydelse och har det en större betydelse för arbetsmarknaden? Alltså en del som ju är väldigt viktig och som man brukar prata väldigt mycket om inom ekonomisk historia, det är det vad man kallar för institutionaliseringen i den moderna tiden som vi brukar kan datera till runt mellankrigstiden eller runt första världskriget. Vi får en institutionalisering och på arbetsmarknadsområdet handlar det framförallt om att vi får en offentlig arbetsförmedling som växer fram. Det här är den första offentliga arbetsförmedlingen i Helsingborg som kommer 1902. Ganska inte jättemånga fanns det då. Men 1934, mitten på 30-talet, så händer det någonting. Vi får en lag som tvingar kommuner och landsting att erbjuda en offentlig arbetsförmedling. Och vi får också en ökad finansiering runt den offentliga arbetsförmedlingen. Dessutom då så förbjuds privat arbetsförmedling 1935. Och det är klart att det här då ger effekt på antalet förmedlade jobb. Den heldragna linjen här, det är ju då anmälda jobb till den offentliga arbetsförmedlingen. Och det ser man ju ganska tydligt då att i slutet på 30-talet så står den ju som en spik rakt upp. Och nästan 1,5 miljon jobb årligen anmäls till den offentliga arbetsförmedlingen. Vissa jobb anmäls ju flera gånger. Vissa jobb blir inte tillsatta och det är därför den där prickiga linjen där är lite lägre med jobb som tillsätts då. Men ändå, om ni tittar på den prickiga linjen då, jobb som tillsätts, den står ju också som en spik rakt upp. Sen så går den här långsamt neråt och som jag visade då tidigare figur då, så förmedlas ju väldigt få jobb av Arbetsförmedlingen idag. Och det visar ju också de här siffrorna kan man säga att vi har haft en trend neråt att färre och färre jobb både anmäls och förmedlas av Arbetsförmedlingen. Vi har ju då undersökt det här, frågat folk hur fick ni ert första jobb över tid? Frågat de som är runt 70 idag, hur fick ni ert första jobb? De kom ju ut där på 60-70-talet någonting. Och de respondenter, de som svarade då att de etablerade sig på arbetsmarknaden på 60-70-talet, de menar då att det fanns väldigt många möjligheter att få jobb. Ofta så fick man då det första jobbet inom industrin. Det var lätt att få jobb, både lågkvalificerat och högkvalificerat. Och man fick jobbet via Arbetsförmedlingen eller dagstidningar.
till ganska stor utsträckning. Det som händer på 80-talet är en viss förändring. Nu kommer det första jobbet inte inom industrin utan inom service- och välfärdssektorerna. Och här blir då familj och vänner mer viktiga, framförallt för attraktiva positioner. Och vad vi kan se också under 80-talet är att arbetslivet omdefinieras och individualiseras. Den senmoderna tiden, det som vi egentligen kan kalla för den tiden efter 91, börjar då med lågkonjunkturen 91 som vi pratade om innan. Och här ser vi en tydlig skillnad. Det blir svårare att etablera sig på den okvalificerade arbetsmarknaden. Och nu blir det allt viktigare med familj och vänner. Det är så jobben förmedlas. Eller direkt kontakt med arbetsgivaren. Och vi får också, kan man säga, från meriter till social kompetens. Begreppet social kompetens kommer på 90-talet. Du ska inte bara vara färdigutbildad lärare. Du ska också då kunna passa in i gruppen. Du ska ha social kompetens. Och detta blir någonting nytt. Yes, jag tror min tid är ute, va? I princip.